Hej och mina vänner! Varmt välkomna till... Räckas bananer! Okej, den här videon är i betalt samarbete, alltså reklam med Jazzwares. Och de har skickat mig deras coola Roblox-leksaker. Det är Roblox Jailbreak Drone-leksak, Legends of Speed-bilar och gubbar med för den delen. Det är Power Simulator och det är Work at a Pizza Place. Ser du, det är pizza där. Åh, jag blev hungrig nu. Och dessutom massvis med andra Roblox-leksaker som jag tänkte att du och jag ska testa idag. Räckas bananer! Vi måste öppna upp den på en gång, mina vänner. Så vi börjar med att sätta upp banken, tycker jag. Hallå? Exakt, vi måste ju sätta ut det här bankvalvet. Nu vet inte jag riktigt varför bankvalvet står utanför banken. Det är inte särskilt smart ur en säkerhetssynpunkt, skulle jag säga. Så därför ska vi anställa två poliser. Det är Molle och det är Madde. Molle och Madde. De får stå här och vakta det. Ursäkta, det är inte dags att sova än, du ska jobba. Men Molle och Madde ska stå här och vakta kassavalvet i alla fall. Upp med händerna och ner med tänderna. Det här är ett rån. Vänta, va? Vad är det som händer? Ett rån? Jag är inte sugen på rån. Jag är sugen på muffin. Oh, just det. Om ni inte ger mig pengarna så kommer jag spränga hela banken, va? Åh nej, vi har ett stort problem, mina vänner. Och det är inte först och främst att han ska råna banken. Utan det är faktiskt att hans huvud sitter bak och fram, såg jag. Vänta. What? Perfekt! Men hörni, Molle och Madde, kan inte ni ta... Vänta, vart tog de vägen någonstans? Skojar du med mig? Poliserna, Molle och Madde som skulle försvara banken, de har stuckit härifrån! Det finns bara en sak för oss att göra nu, mina vänner! Och det är att vi går in i Roblox och försvarar banken! Okej, vi är nu inne i Brookhaven och där kan ni se den där rackabajsaren planerar att råna banken. What? Skojar du med mig? Det där gick ju inte som jag hade tänkt. Jag provar övervåningen istället. Okej, vi följer efter honom. Jag vet inte riktigt hur vi ska stoppa honom, om jag ska vara ärlig. Jag ringer polisen. Ring, ring! Ja, det är konstapel Per. Tjena konstapel Per, du måste komma till banken. Det är någon som håller på rånar den. Nej, jag har inte tid. Jag ska på semester nästa vecka. Men nästa vecka? Men konstapel Per! Åh nej, mina vänner. Åh, han lägger ut bomben. Skojar du med mig? Han kommer springa upp allting. What, rackers bananer? Där har vi en polis. Eller det där är inte polis. Det där är Jumis. Systerdotter! Vad är hon här? Wow, så springer upp den! Stoppa honom! Räckas banan, du kommer aldrig ut härifrån! Mina vänner, måste ha snabbt möte här. Hur ska vi göra? Ska vi antingen stänga in honom eller ska vi fisa? Jag tror vi kör på det andra alternativet. Åh nej, det här luktar så illa! Vi lyckas lösa det, mina vänner. Du där, ut härifrån. Va, men jag har inte gjort någonting. Vad skojar du med mig? Släpp mig. Hon är galen. Tjena polar, vi måste rädda staden från banditerna. What, skojar du med mig? What, det är så galen. Så mina vänner, nästa spel vi spelar är alltså Jailbreak. Och vi är alltså goda, vi är de här, för vi är polisen. Och vi ska försöka jaga dem som ser ut så här, de som är banditer. Men det verkar som att vi inte riktigt kan åka iväg för att han som skulle köra den här helikoptern. Jag tror han har varit väldigt toanödig och tvungen att dra härifrån. Oh, vänta en sekund. Ska vi köpa den här rackabajsaren? Det är drönaren i Jailbreak. Och det är ju den här som jag också fick bland leksakerna. Okej, vi kollar. Hur mycket kostar den in i spelet? Den kostar... What? 1 000 000 kronor. Okej, jag ska ärligt säga att det var väldigt, väldigt dyrt. Men om man köper de här leksakerna, då får man med ett redeem card. Det sitter här uppe. Jag ska bara försöka få loss den. Och om man vänder på den... kan man se att man får en exklusiv kod. Jag har redan skrivit in den här nu, så ni behöver inte tro att ni kan ta den, okej? Okay? Och för att redeema ditt item i Roblox så skriver du in koden. Och sen trycker du redeem och bubbly bang! Där har du ditt nya item. Och när man aktiverar den så får man en sån där liten drönare på axeln. Hur coolt är inte det? Det är faktiskt ganska så nice ändå. Det är typ som att jag har den här på axeln så här. Kolla! Så här. Okej, okay, kan jag balansera den på axeln? Vi ska se. Kolla vad lika vi är. Är vi inte väldigt lika varandra nu? Men Tommy, vi måste rädda staden från banditerna! Skojar du med mig? Men vi behöver ju en bil för det. Osha, kan jag åka med din bil? Whatever, räcka bajsa bil. Skojar du med mig? Mot skurkarna, vi måste rädda staden. Eller så måste vi rädda oss själva först genom att inte sitta i den här farliga bilen. Okej, jag ska väl inte påstå att det är den bästa bilfärden jag varit med om.
det vore att ljuga faktiskt. Dam bam bam bam. Jaha, vad gjorde du tidigare idag då? Käka frukost och kolla på TV och råna lite banker. Vänta, what? Vad sa råna banker? Nej, jag sa fel. Vänta 13 sekunder nu. Kom tillbaka här. Är du egentligen en tjuv? Skojar du med mina vänner? Det där är en tjuv och inte en polis. Rackars bananer. Åh, nej, han började skjuta efter oss. Kom tillbaks hit, Jag som trodde att vi var vänner på riktigt. Men så visade det sig att han var polisen. Nej, inte polisen. Du har blivit lurad. Vänta 13 sekunder nu. Om det här är du, fast i en annan förklädnad bara, då borde jag kunna vända upp och ner på dig. Släpp det mig. Just det, nu är du inte så kaxig längre va. Okej, som du vill.